Ja. Walter Kurtsson heter jag, egentligen pålkransamlare, men jag tänkte jag ska börja med artisteriet nu och tänkte det här bli en idollig förebild här för ungdomen. Det kan vara lite roligt. TV är ju ett bra forum för sådana som jag borde väl få vara med någon gång i alla fall och inte bara sådana här andra människor som tycker jag vore roligt. Jag har lite problem med ett knä alltså. Hej, jag heter Walter Kurtsson och vill bli idol. Ja, jag kom hem en sen kväll i sjusnåret efter hockeybocketräningen. Och som vanligt hänger jag upp byxorna i byxväcken och ställer ett glas vatten vid sängen. Och bara sen på morgon så låg det där i glaset. Jag fattar ingenting och jag som inte ens har... Boom, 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 boom.